Sune i fjällen-recensionen är vår mest sedda video någonsin, med över 1,2 miljoner visningar. Filmen är ett av Fredriks största hatobjekt, och mitt största minne är när vi inför recensionen satt i 6 plågsamma timmar och skrev ner allt som var fel med filmen. Men böckerna om Sune däremot är det många som har fina minnen av, inklusive mig. För när jag var typ 8-9 så läste jag ganska många av dem och tyckte de var väldigt roliga. Så frågan är, har Sune i fjällen-filmen sabbat en i grunden bra berättelse? Eller minns vi bara böckerna som bättre än vad de var eftersom att vi inte hade färdigutvecklade hjärnor när vi läste dem? Det skulle kunna vara det, jag tror att det är det, men låt oss ta reda på det. Det första vi måste göra är att se filmen igen. Hallå? Felix? Mm? Vill du kolla på Sune i fjällen med mig? Far åt helvete, Basse. Jag lägger på nu. Så nej, Felix ville inte se den igen. Och jag kan väl säga så här, man börjar ångra sina livsval lite grann när man sätter på Sune i fjällen ensam klockan 2 en tisdag. Sune i fjällen är en familjekomedi där Sunes familj åker till fjällen. Wow, den såg ni inte komma, va? Den är fylld med slappt genomförda billiga skämt. Karaktärer går ofta ifrån sin etablerade personlighet enbart för att skapa tokigare situationer. Och ungefär varannan minut drar Håkan ett bajsskämt. Det är ingen höjdare man har, och det känns som en ganska rejäl nedgradering jämfört med Sunes sommar. Men boken Sune i fjällen kan väl omöjligen vara lika dålig? Eller? Det finns bara ett sätt att reda på det. Vi måste läsa skiten. Jag ska inte högläsa hela boken för er, men jag har plockat ut några highlights som visar hur boken skiljer sig från filmen. Vi kan ju börja med omslaget, som är nästan identiskt med DVD:n. Här har det verkligen gnuggat geniknölar, kan vi se. Jag har inte tänkt på det förr, men den här hunden är väldigt tydligt inklippt. Jag vet inte varför de är med den här hjorten heller, för den syns varken till i boken eller i filmen. Och till och med Morgan Allings glasögon är photoshoppade i efterhand. Ja, den som gjorde denna har ju inte grafisk design som passion, kan man ju se. Till skillnad från mig. Jag älskar word art. På bokens andra sida pratar Sune om att han tränar på att säga rätt saker så att alla andra ska göra det han vill att de ska göra. Jag har en sociopat in the making här alltså. Dessutom erbjuder han lektioner i tjejtjuseri till sina klasskompisar. Jag kan verkligen se framför mig att Sune växer upp och blir en pickup artist med så här en egen kurs för 30 000 som han säljer till några stackare. Jag ser också att Google Docs inte tycker att tjejtjuseri är ett riktigt ord. Ja, go woke eller go broke som de säger. En viktig skillnad är också att Sunes lillasyster Isabelle överhuvudtaget existerar, vilket hon inte gör i någon av filmerna. Det är som att det finns två parallella Sune-universum. Ett där Isabelle existerar och ett där hon inte gör det. Man kan ju tänka sig en sån här framtida Sune-bok där Sune från det ena universumet reser till det andra universumet. Sunes sci-fi-äventyr eller någonting. Den kan ju använda den idén, Sören och Anders. Jag vet inte vad som ska hända resten av storyn, men det kan ni ju lösa. Jag kommer med idéerna så kommer ni med lösningarna. I boken är Sune 11 år och köper redan parfym till sin flickvän. Det är ändå starkt ändå, Sune. Synd bara att han är otrogen lika ofta som han blinkar och ger bort den här presenten till första bästa snygga tjej han ser. Så när han väl ska ge Sofie hennes julklapp så har han ingenting att ge. Så han ger henne en applåd istället. Ändå lite kul. Det är typ roligare än allting som händer i filmen. 1-0 till boken då. En stor skillnad gentemot filmerna är att det händer mycket mer innan de åker till fjällen. Först ska de semestra i Thailand, men planet ställs in i sista sekund. Och eftersom att Rudolf är ursnål har han inte betalat extra för återbetalningsskydd, så alla pengar de lagt på resan är kastade i sjön. Dessutom har han hyrt ut deras hus i 2 veckor, så att de skulle kunna tjäna pengar på att vara bortresta. Så nu kan de inte vara i sitt eget hem längre. Och det är först efter det, när de inte har något annat val, som de åker till fjällen med Sofies familj. Och de åker dit allihopa i en minibuss som Rudolf tydligen har köpt. Det finns liksom ingen bra förklaring till varför han har gjort det. Jag tror att den enda förklaringen är att de behövde få in alla karaktärerna i samma buss för lite olika knasiga scener. Så att nu har han en minibuss. Ingenstans i boken köper de här mössorna med sina namn på, där Sune får sin Sven-mössa, som är det största skämtet i hela filmen. Och det är ju lite dumt, för att de är ju med här på omslaget. Om man har med en sån grej på omslaget, då vill man ju att folk ska tänka, åh, det var ju den roliga scenen i filmen ju. Åh, det ska bli så kul att läsa om den. Men sen är scenen inte med alls. Lite dumt, om jag får stika ut hakan. På sida 86 åker Sofie och Santos off-pist. Det är ändå ganska modigt av deras föräldrar att låta deras ungar åka off-pist. Ja, men vi har ju ett par ungar i reserv. Vi kan avvara Sofie, hon har inte mycket till personlighet ändå. Tyckte alltid Per var det bättre barnet. Det dröjer också fram till sida 145 av 160 innan det kommer ens ett enda bajsskämt. Och det är ju ett enormt uppsving bara det, jämfört med filmen. Så man undrar ju verkligen varför det är så himla många i filmen. Du äter ren bajs. Gott. Var det liksom någon producent som lade in sitt veto och sa att nej, bajsskämt, det är Sunes hjärta och själ. Vi kan inte ta bort dem här. Man brukar säga att det ska vara a laugh a minute, så här ett skämt i minuten som folk skrattar åt. Jag tänker det, fast med bajsskämt. Det är min filosofi. Så tror jag att det gick till.
Någonting i den stilen. Julafton blir nästan inställd eftersom Rudolf och Sofies pappa Ragnar inte kommer överens om vem som ska vara tomte. Rudolf tycker att de måste förklara för barnen varför det inte kommer någon tomte med en godtagbar logisk förklaring. Jag vill tro att det här är en pik mot de som har gett de tidigare filmerna negativa recensioner. Som en viss Felix Nord. Tvek om det är det, men det är kul att läsa det på det sättet i alla fall. Sofie är sur på Sune genom hela boken eftersom att han gav hennes julklapp till en annan tjej. Vilket är rätt rimligt ändå. Men allting löser sig jättebra när hon bara skriver ett brev om att hon tycker om honom trots att han är dum inuti huvudet. Det känns som att de bara insåg att oj shit, vi har bara 5 sidor kvar att skriva. Hur ska vi lösa detta? Om hon kan skriva ett brev eller någonting. Så, löst. Nästa bok. Och i epilogen säger de nästan rakt ut: vad har vi lärt oss i den här boken, barn? Man ska inte ragga på alla tjejer man ser när man har flickvän. Bara varannan. Så det där var Sune i fjällen-boken. Är den bättre än filmen? Ja, mestadels. Det händer mer och skämten är oftast inte lika utdragna som de är i filmen. Det är också mycket tydligare att allting man ser är ur Sunes perspektiv. Vilket gör de karikatyrmässiga karaktärerna mer motiverade. I filmen försöker de göra familjen till en ensemble där man får följa vad som händer var och en. Men de är fortfarande lika överdrivna som om man såg dem ur Sunes perspektiv. Vilket gör att de känns väldigt platta och ihåliga. Men trots att vi ser allting ur Sunes vy här så känns ändå hela familjen mer genuin än i filmerna. Karaktärerna är mer konsekventa och de slänger inte viktiga karaktärsdrag över bord bara för att kunna dra något kastskämt, utan de använder karaktärsdragen för att skapa humor. Föräldrarna går inte genom halva berättelsen heller och tror att de är på skidresa gratis bara för att Sune lurat i dem det, utan ganska tidigt så har de ett samtal med grannarna där de berättar att ja, vi delar på kostnaden så tar vi hälften var. Hade de gjort det i filmen så hade så många problem lösts. Så. Och det är många sådana grejer som är bara överdrivna och dumma i filmerna. Dumma på ett sätt som inte är roligt. Som bara inte finns i boken. Det bara händer inte. Saker bara make sense. Och när de inte gör det så är det mycket lättare att man köper det ändå. För att allting ses ur Sunes perspektiv. Han är liksom en 10-åring. Han ser ju inte sina föräldrar som fullkomliga människor. För det gör man inte när man är 10. Man ser dem som, ja, det är mamma, hon är alltid så här. Det är så det är tänkt att vara. En annan skillnad är att boken inte har en lika tydlig röd tråd som filmen. Det är mer som att de lagt en massa sketchhop på rad. Ska man vara givmild kan man kalla det här för en picaresk, alltså en episodisk berättelse där man följer flera olika berättelser, typ som en tv-serie fast i bokform. Men jag tror inte riktigt att det var så de tänkte, utan det var nog mer att vi skriver så många roliga scener vi kommer på och sen när idéerna tar slut så bara, ja, hattar vi ihop ett slut här, bara, oh, sen sa Sune förlåt till Sofie och allting blev bra. Snipp, snapp, slut, så var Sune slut. Alltså jag överdriver lite. Men det är inte så långt ifrån det faktiskt är i boken. Så ja, boken är bättre. Det är ingenting jag skulle läsa på min fritid nu för tiden. Men alltså jag är ju inte i målgruppen längre. Den är gjord för alltså 8-12-åringar ungefär. Och ska man tro recensionerna från de här fjärdeklassarna så går den verkligen hem. Sune är bäst, ingen protest. Jag kan inte feta hur mycket jag älskar Sune böcker. Bra. Så är du runt 10 eller om du typ ska köpa en present till en 10-åring så kan jag absolut rekommendera en Sune-bok. Men annars kanske du borde läsa någonting annat. Som till exempel min bok, Sången från underjorden, som precis kommit ut som pocket. Länk till det finns i beskrivningen. Det har faktiskt gått så pass bra för den här boken att den har sålt slut hela första upplagan. Så att nu kommer det en pocket-version. Vi har några sådana här hårdpärmsomslag kvar, men det är typ 10 stycken kanske. Och de går att köpa på vår Patreon-sida om man skulle vilja det. Finns länk till det också i beskrivningen. Men då får ni verkligen skynda er, för det är inte många kvar. Och de kommer nog inte tryckas upp igen. Det var allt för idag. Köp min bok, läs den, så ses vi i nästa video.